Jag heter Frida Wiklander. Jag jobbar som lastbilsmekaniker på Scania och jag har gått fordon- och transportprogrammet. För att passa som lastbilsmekaniker så ska du ju tycka att det är kul. Jag hade inte så stort motorintresse när jag började min utbildning. Men det växer på en och du blir mer intresserad desto mer du lär dig. För det är ju roligt när du kan det sen. Motorer, speciellt lastbilar, har sån kraft och klarar så mycket. Du kan ha 40 ton på en bil och den går utan problem. Det är ju ganska mycket datorer. Det är mycket datateknik som ska skicka olika signaler till alla olika delar. Det bästa med mitt jobb är att det är så himla kul. För att varje dag är en ny utmaning. Man får alltid kämpa. Och det tycker jag är kul.